Man ska inte gräva i grejer som hänt. Det sa mamma alltid. Ett bråk mellan min mormor och morfar när jag var barn. Som sedan dess varit obegripligt för mig. Minnet växer. Mormor, titta vad jag hittar. Och blir enormt. De där tar jag. Vad är det för brev? Det känns som att han vet. Som att alla vet. Titta i kameran. När någonsin är otrogen mot mig, jag kan dö för dig, så kommer jag först att skjuta honom. Och sen dig. Och sist mig själv. Vackraste ord du översatt. Jag älskar dig.